På er och välkommen tillbaka till Naturliv. Idag ska vi pröva sätta upp vintertältet med kamin. Så jag ska börja med att skotta här. Vi var utanför huset idag. Men vi måste ju kolla att det funkar innan vi beger oss ut på längre turer. Så vi sätter väl igång. Sådär, nu är jag färdig, så nu ska jag bara gå och hämta tältet och slå upp det. Så där, drygt 3 meter här över och samma där för att kunna få ner tältpinnarna och alla stagelinor. Så där, nu står jag i min tältgrop och ska resa tältet. Får vi se hur det går. Tältpinnar. Mittstång. Det är bara -8 grader idag, Celsius. Så det är inte så kallt. Och så går jag in med tältpinnen innan jag sätter fast ytterpinnarna här. Så jag ser att jag inte har spänt det för hårt. Så, då kan jag det. Hade man vill ha en hammare eller en sten. Börja med att skotta. Skotta det inte att det ska stå så ni sjunker ner så mycket. Ska vi se. Ska det stå sådär någonting? Kan stå sådär. Eller åt andra hållet. Jag tror jag har vänt kaminen eller tältet fel väg har jag gjort. Det var ju tråkigt att jag har gjort det. Varför såg jag inte det när jag slog upp tältet? Jag får nog riva allt och vända det rätt väg. Så där ut med kaminen.
skyddet i kamin. Röret. Sådär. Då ska vi in med kamin. Och vi ser hur det blir. Och så blir det till att spänna upp här. Men så där ser det ut att kaminröret ska gå in. Kamin ska stå här. Så nu måste jag gräva ut här också. Eftersom att jag fick vända på hela tältet. Då gör vi ett nytt försök med kaminen. Och som sagt, det blir nog till att köpa en större tippi nästa år. Sådär. Och här är spjället som man reglerar. Skulle nog ha gjort ett lite större hål där, men ja, det får gå. Jag har i alla fall tätat med värmebeständigt silikon. Så nu går jag och hämtar veden. Så där. Då har jag hämtat min lilla stol som jag ska bygga ihop in i tältet. Jag har även, hämtat en pelletskloss och en lampa. Så nu beger vi oss till tältet. Vi ser, då ska jag börja med att tända upp lampan. Jag tror vi tänder den. Sådär. Så. Små pinnar i kaminen. Ska vi sätta in sådana här tändpinnar också. Jag tror jag måste flytta mig lite grann. Så, det har varit betydligt. Så lägger jag ner mina handskar där. Så de här ska då brinna 2 timmar ungefär när man har tänt dem. Så där man då sover ute på natten kan det vara bra att ha. Så jag har allting där inne. Jag börjar med små pinnar först. Jag ska lägga ner allt här. Så, och spjället är öppet. Så vi kör väl en gång. Kanske inte behöver den. Jag ska se. Och det snöar fortfarande.
Börjar även tina snön som är här uppe på. Det här locket kommer ju öppna om man vill elda direkt på. Eller steka någonting direkt över elden. Ja, det tar sig. Så då stänger jag här. Nu är handtaget inte så varmt. Det kan bli... Oj, här. Det börjar dra direkt. Härligt. Så då ska vi se hur länge det tar innan det blir varmt. Ska se vad klockan är nu. Klockan är nu 14:47. Så då ska vi se när jag börjar känna någon värme här inne sen. Det här är ju då kondens för att kaminen är kall. Den håller på att torka upp. Så jag ska lägga in lite grann nu. Jag ser att det börjar ta sig. Som sagt, den är ju inte den här för varm. Jag tänkte jag ska gå ut ur tältet och låta det brinna av, för man ser hur det ryker här uppe på kamin. Det är ju ånger av både vatten och jag misstänker att det kan vara lite ånger ifrån tillverkningen. Olja eller något. Och det vill man ju inte ha i sig. Ska man dra igen spjället där lite. Dra igen det spjället lite också. Sådär. Så får den gå. Ska vi gå ut och kika sen. Mysig. Torsdag. Och ja, det brinner. Jag ska bara elda ur den. Och sen får vi se om jag gör någon mat på den ikväll. Eller inte. Hej på er allihop. Sitter i tältet. Jag låter det brännas ur kaminen. För det luktade ganska illa om den när jag började elda. Och det är väl lite oljor och sånt som ska brännas bort. Men nu sitter jag här och det är varmt här uppe. Ner till är det inte lika varmt, men jag har öppet nere vid dörren för att kunna få in lite ventilation, så är jag öppet där uppe. Ena. För att få cirkulation. Men jag ska sitta här och njuta ett tag och skotta ur här. För eventuellt ska vi grilla här inne ikväll på kaminen. Göra någon stek. Kanske. Sen är det bara att låta kaminen slockna och tömma ut den och riva tältet. Om vi gör det idag eller imorgon, det får vi se. Så jag säger ha det bäst så länge, så ses vi snart igen. Hej då!